I'm in love with a fairy tale, even though it hurts, 'cause I don't care if I lose my mind. Att Alexander Rybak bjuder Aftonbladet TV:s tittare på en sångstund får ses som ett undantag. Den snart 23-årige norrmannen är både slagerfansen och oddsmakarnas favorit i seger i årets Eurovision Song Contest. Men det har han blivit i stort sett helt utan marknadsföring eller promotion-turnéer. Nu är du i Sverige. Hur många fler länder har du hunnit besöka under den här Eurovision-cirkusen? Hur många land? Ingen. Är du i Sverige enda? Ja. Jag är, för därför vi har platekontrakt här med Lionhearts. Och så känner jag att här är det realistiskt för mig att verkligen vara artist i Sverige. De andra länderna har jag sett ett kämpepris på de som liker sångerna mina. Och därför jag har så mycket respekt för dem att jag vill inte dra på promotion tur för jag har en CD, ett album. Så därför valde jag heller att jobba med album så att jag verkligen för det liksom ja, så pass respekt må jag ha för folk. Att jag har något att komma med när jag först kommer. Jag tror att i hvert fall 95% av de miljoner som ser på Eurovision den kvällen, de har inte sett på YouTube eller har inte sett på bettinglister eller något som helst. Inte gyllene skor eller gate-eating eller vad det är. Det är bara en vanlig familj som samlar sig en lördagskväll för lite familjeunderhållning.